Kom till Mats Åke på Teg och upplev det senaste inom vitvaror, braskaminer, spisinsatser och luftvärmepumpar. Här får du professionell, personlig och erfaren hjälp att hitta rätt produkter för en skönare vardag, helg och fest. Vi kan det vi säljer efter mer än 45 år i branschen, så du kan tryggt välja dina favoriter och lita på att de gör vad de ska. Välj Norrlands hushållsmaskiner. Välj Mats Åke på Teg. Varmt välkommen!